Och här så från VSB har vi Karin Fors. Foss, just det. Det är ofta fel och jag sa fel också. Ja, du är inte ensam. Men lycka till. Tackar. Ja, jag är här för att prata om Liljevalchs Plus. En tillbyggnad till Liljevalchs konsthall. Och innan jag började med betongen tänkte jag prata lite kort om mig själv. Jag jobbar på VSB. Har jobbat där sedan examen från KTH 2012. Jag pluggade byggteknik och design. På den tiden då låg ute i Haninge. Och jag har länge velat jobba med hus. Redan när jag var liten så bestämde jag att jag vill bygga hus när jag blir stor. Och jag jobbar ofta med om- och tillbyggnadsprojekt. Nästan bara det. Och gärna gamla byggnader. Men jag har ju inte gjort hela Liljevalchs Plus själv. Utan det här är järngänget. Det har kommit och gått många personer. För att jag har hållit på många år det här projektet. Men jag själv, Karl Norén och Anders Westlund har varit med genom hela resan. Om man på något sätt har missat så byggs det ute på Djurgården. Det här är den hatade och hyllade byggnaden, Liljevalchs Plus, som ligger där ute. Och det är tänkt att det här ska vara ett konstverk för konst. Och det befintliga Liljevalchs konsthall som heter Bergstenshuset konstruerades av Henrik Kryger, välkänd ingenjör. Och även det har en stomme av armerad betong till stor del. Och början på 2010-talet så bestämde man att man får inte längre plats i fastigheten som man ville bygga till. Man behövde bättre säkerhet, bättre klimat. Så man hade en arkitekttävling som Gert Wingård och Ingegerd Råman vann. Så 2014 så började projekteringen och det har verkligen varit en bergochdalbana. Men i år så invigs det äntligen i augusti. Den 2500 kvadratmeter stora eller lilla tillbyggnaden. Innan vi kunde dra igång med att påla och schakta så behövde vi grundförstärka de befintliga byggnaderna. De står på lera, har satt sig ganska många centimeter under åren. Så vi installerade borrade stålrörspålar. Ungefär 480 stycken totalt. Och vi kopplar även samman tillbyggnaden med de här byggnaderna. Så vi ville försäkra oss om att de står på fast botten. Alla jobbar i Revit. KA, VVS, el, samtliga discipliner. Och det har hjälpt väldigt mycket i samordningen. Ena bilden här visar våran stomme, transparent och alltid färgglada i ingjutna konstruktioner i byggnaden. Och allt är egentligen platsgjutet i den här byggnaden. Tak, bjälklag, väggar, trappor, port, möbler, ja, allt. Om vi börjar ner i marken då. Det har en delad grundläggning. Ungefär hälften av tillbyggnaden står på berg, hälften är pålad. Vi har ett teknikrum som ligger djupast i byggnaden. Det ligger ungefär två våningar under mark och har några meter vattentryck på sig. Så där har vi behövt förankra med dragstag ner till berg för att motverka upplyftande trycket från vattnet. Vi har också en väldigt speciell fasad. Det är väl det första man ser när man kommer fram till byggnaden. Arkitektens vision är att den här byggnaden ska kännas som att man har karvat ur den ur ett stort betongblock. Så därför har vi de här massiva, tjocka väggarna. De är ju såklart inte egentligen massiva. Det är en sandwichkonstruktion med en bärande inre del och en utsmyckad fasadskiva på utsidan. Båda platsgjutna. Och vi har ju de här glaskropparna och de är ju inte ingjutna. Utan de sitter i stålcylindrar som i sig är ingjutna. Och de har arkitekten tagit fram tillsammans med entreprenören. Och genom att vi har så här många i hela fasaden så har vi kunnat gömma alla formstag. Så vi har inga synliga staghål på fasaden. Och det är såklart behövs provgjutningar för det här. Vi har gjort två stycken mockupper för att testa allting i verkligheten. Vi har ju väldigt höga krav på betongens utseende och ytskikt. Mycket av betongen är ju synlig och är liksom det slutgiltiga utseendet. Det är ingenting som har slipats eller lagats eller fixats snyggt i efterhand. Så vi får inte ha så mycket sprickor. Vi ska gärna ha så få som möjligt fogar och gjutskarvar. Inga råtthål eller luftbubblor så i betongen. Och det här med gjutskarvarna har gjort att vi har behövt gjuta vissa väggar i byggnadens helhet. Ett svep. Och så har vi även behövt använda självkompletterande betong ibland. Det är mycket armering som krävs i väggarna. Vi har de här stålcylindrarna ingjutna. Vi har mycket ingjutningsinstallationer och då kommer man inte ner med den här betongvibratorn. Och så här ser fasaden ut. Ungefär 7000
sådana här glasflaskor och stålcylindrar sitter i fasaden. Så det är ordentlig precision på att montera de här i utformen. Vi har också mycket väggbalkar och flaggbalkar. Såklart man inte bara kan ha en vägg som går från grund till tak. Vår största utmaning har varit en stor öppning i fasaden. Från början så var den 25 meter spännvidd. Och vi utredde olika typer av spännarmedlösningar. Men sen kom man fram till att det blir dyrt, det blir inte som arkitekten vill ha det. Så vi fick äntligen igenom två stycken pelare i öppningen. Sen har vi det här igen med att vi inte får ha några synliga ytor som inte är betong. Så vid möten med glaspartier så måste vi få ut isolering för att bryta källbryggan. Och då har vi löst det genom att den inre skivan i fasaden gjuts som ett L i botten. Och då får vi heller inga gjutskarvar i öppningarnas kanter. Ja, som sagt så är alla installationer ingjutna. Allt. Problemet som var störst för oss var ventilationskanalerna. Det ska ut mycket luft. Man ska kunna styra klimatet väldigt, väldigt hårt. Och vi landade i att vi lägger dem i bjälklaget. Så att vi bildar i princip som ett håldäck. Och de här kanalerna är 125 stora. Och de möter en springa på 30 mm vid väggen. Och där ska tillluften ut. Så vi behövde göra en plåtlåda som vi gjuter vår pågjutning på bjälklagen mot. Och där hade vi lite problem med att den blir väldigt, väldigt tunn pågjutningen när vi kommer ut på plåtlådan. Och efter mycket tester så blev det att det blev en flytande pågjutning. Så vi la plastfolie mot underliggande materialen så att det kan röra sig som du vill. Så att vi inte får att kanterna viker upp sig. Det här är den delen som jag tycker är häftigast i byggnaden utöver taket. Då. Taket är väldigt, väldigt maffigt. Det här är en betongport. Många kommer säkert aldrig se den här och besökarna, och det är egentligen målet. Den smälter helt in i ena gavelfasaden. Det är en platsgjuten betongport. Som även den har de här stålcylindrarna och glasflaskorna i sig. Och bara betongen i den här väger ungefär 4 ton. Den är ungefär 20 kvadratmeter stor. Man ska kunna få in en lastbil för att kunna få in leverera konsten. Och på det, de här 4 tonnen kommer ju även stålstommen för porten. Så den kan ju inte hängas på några vanliga gångar. Utan stålramen har fått armering svetsad till sig. Och så har vi utet in den i väggen. Så därför satte man dit porten innan man började armera väggarna. Och ibland, som man ser på bilden där, jag vet inte om det ser så bra. Men ibland blir gjutningen som man tänkt sig. Första gjutningen av porten så flyttade formen lite på sig. Och det sipper in betong i de här stålcylindrarna. Så att den fick vattenbilas för att kunna spara alarmering och stålcylindrarna. Och så fick den gjutas om. Ja, då är vi framme i taket. Det här taket har fått oss alla i projektet att slita vårt hår. Nu när jag sätter live på riktigt så nu fattar jag verkligen arkitektens vision. Men det har verkligen varit en utmaning. Det är 25 stycken betongbalkar som bildar ett balkrost. Ett rutnät som spänner i 4 riktningar. Och den största spännvidden blev nu 20 meter. Men så var det inte från början. Då fick vi inte lägga upp på de här mittväggarna. Det var bara fasadväggarna som fick bära taket. För visionen är att det ska sväva över de här inneväggarna. Men efter lite kompromisser så fick vi lägga upp dem på de här inneväggarna. Och den kan se liten ut, den här takbalken. Men den är faktiskt 2,4 meter hög. Och i spetsen där nere är den bara 20 mm. Och eftersom de lutar, har geometri som ett lutande V, så får vi ju en excentrisk tyngdpunkt så den vill rotera. Men där kommer även balkrossen in och hjälper. Och vi kan inte använda hela tvärsnittets höjd som effektiv balk. Så det är bara ungefär hälften av balkens höjd som är den effektiva balken. Och vi har även här brottats med ingjutna installationer. Ingjutna belysningsskenor har gjort att vi har behövt flytta in vår armeringskasse och lägga armering även på utsidan. För att inte få täckskiktet för långt in. Då är det 1 minut, Karin. Jajamän, det är lugnt. Vi har även haft lite olika gjutfaser, hur vi gjuter taket. Samordnat med Peab. Mycket prat om hur vi skulle gjuta mot inneväggarna som de möter. Om vi ska gjuta samtidigt eller innan. Och här ser man också att vissa av de här väggarna lutar när de möter taket. Och här har de börjat få till taket i
i den nedre delen. Vi gör det i två faser. Vi fick till en horisontell ljusskarv från arkitekten i sista skedet. Men det är ett otroligt plockepinn som Peb fått ihop. Här har vi, liten, jag och Kalle på bild, lite nervösa inför gjutningen. Men det gick jättebra. Även här var det självkompakterande betong. Och här är lite bilder på när vi har armerat, när man har armerat upp den övre delen och gjutit den. Och sen det mest spännande var ju när de rev formen såklart. Den här spetsen på 20 mm. Så hur skulle den se ut? Men det blev som vi hade hoppats på och planerat för. Så här ser det ut idag. Så även om man, vad man kan tycka om hur byggnaden ser ut, så går det inte att förneka att det är ett otroligt skickligt hantverk bakom alla de här gjutningarna. Och vill man se lite av de vardagliga problemen som har kommit upp i projektet, så finns det en film, en dokumentärfilm som visas på Liljevalchs konsthall, som har filmat oss i projekteringen och gänget i produktion under alla de här åren. Där, tack så mycket, Karin Foss. Och det är svårt med 10 minuter. Vill man fördjupa sig lite mer så kan man också läsa i tidskriften Betong, där du har beskrivit hur just taket konstruerades. Lite stolthet, känner jag. Jo, men det är det. Vi har hållit på så himla länge. Jag trodde faktiskt inte det skulle bli av. Det var mycket besparingsomgångar. Så tänker man att det här kommer att bli för dyrt. Det vart ju också, men nu står det ju där. Ja, det var inte ditt fel. Nej. Frågor från juryn. Jag tror att kanske klia lite Thomas Nords fingrar. Ja, klart. När du gör sådana här avancerade kontroller, har du tagit fram speciella betongrecept för detta? Eller är det standard? Nej, det är speciella recept. Men där har Peab och Sverok tagit fram tillsammans. Gör ni någon form av mock-up? Alltså ni provgjut någonting innan? Utanför. Ja, vi provgjut ett hörn av fasaden. Och sen har vi även gjort en mock-up där av alla hörn i byggnaden, ihopdraget, som en liten miniatyr. Men med balkarna i fullskalig storlek. Ja, vi hinner med någon fråga till. Vem känner sig fundersam? Åsa, har ni jobbat någonting med temperaturberäkningar och sånt också? Jag tänker med hänsyn till utseendet av den här färdiga konstruktionen. Tänker du kring med alla de här glastaken och det? Nej, men jag tänker, ni hade stora gjutningar, så jag tänker om ni, jag tänker just arbetsbeskrivningen för att begränsa temperatursprickor i byggskedet. Ja, vi har behövt armera upp vissa av balkarna längst ut för att planera för det. Och sen hjälpte det också till slut med att vi fick gjuta halva balken i taget för att få ner på värmen. Ja, jag har också några frågor. Ja, du får ta en, Anders. En fråga. Ja, då tar jag den privata frågan som jag hade tänkt ställa. Du pratade om du jobbar gärna med gamla byggnader. Om du fick välja en byggnad som du skulle få ge dig på och förädla, vilken skulle det bli? Oj, det är svårt. Jag tycker det är kul. Nu får man inte göra så mycket med kyrkor. Men de har så otroligt häftiga konstruktioner. Kryssvalv och allt det där. Nu är inte det betong. Men sånt tycker jag är väldigt, väldigt spännande. Den här gamla byggnadsmetoden. Sen har jag ett projekt nu. Där vi har en armerad betongstomme. Från 1916 också. Som är väldigt häftig. Man ser verkligen att de har testat olika metoder. För det var ganska nytt ingenjörskunskap. Då, med armerad betong. Så ja, varje balk ser olika ut. Så de projekten tycker jag är väldigt roliga. Med gammal armerad betong. Tack så mycket, Karin Foss, tack. VSP. Och juryn kan ju ställa frågor även efter direktsändning naturligtvis. Nu så ska vi ta fram vår sponsor igen, och så har jag hittat texten här. Peiko. Och då ska jag säga så här då. Peiko är en föregångare inom ingjutningsteknik, deltabeam och landbaserade vindkraftsfundament. De arbetar aktivt med att underlätta dimensioneringsprocessen av dess produkter för konstruktörer genom bland annat beräkningsprogram och mjukvarutillägg. De sponsrar priset till årets betongkonstruktör, ett pris som ligger dem varmt om hjärtat. De önskar alla nominerade ett stort lycka till. Tack Peiko.